Nej! Kom tillbaka, Tellos! Vad blir den här jävla? 6, 5. Jag får inte köra ena av den där nya biken. Jag har en tupa. Ja, men herregud. Nej, varför jag sist för? Nej. Det var inte schysst. Alla stegrade där. Nej! Hejdå! Oh, fy fan, när jag drog ner den. Oh, hjärtinfarkt. Hjärtinfarkt alltså. Oh, jäklar. Jag har inte kört den här. Åh, herregud. Nej, så ramlade den ner. Jag ser inte vart jag ska, jag ser inte vart jag ska. Oh. Men vad? Okej. Okay. In där. Hopp här. Okej. Okay. Oj, aj. Här har vi garanterat inte kört. Oj, det har vi inte. Nej då. Jag gillar att det är mörkt alltså. Oj! Nej, inte slipstream i kurvan! Så där har det lät låtit hela kvällen. Åh, herregud, vad är det för jävla svängar? Nej, men herregud! Höger! Vad är det här? Rainbow Road, eller? Åh, typ! Wee! Kan de liksom inte lägga upp lite så här jävla räcke på vägen så jag slipper dra det hela tiden? Hej, Bard! Hej! Oop! Wee! Oh, jävlar! Ja, men jag kan ändå... Oj! Åh, herregud! Åh, gud, vad trögt det går för uppförsbacken. Åh, herregud! Åh, shit! Åh, jävla nära. Hej, Elin. Åh, nej. Nej, nu flög åt helvete. Fan också. Nej, vad sur jag blir nu. Varför fuckar jag upp där? Vi syr. Åh, herregud. Åh, nej. Ah, nej, bro. Herregud. Dävlas, jag kommer ta det igen. Men en vagg. Lägg av. Lägg av. Herregud. Åh, hej. Imponerande att jag inte ligger sist i alla fall. Ja, du. Det är imponerande faktiskt. Så har ni kom in liksom. Och plus att jag kör fyrhjuling också liksom, så att... ja, herregud, men... va? Du håller åtminstone på banan, du. Jag menar, ja, det gör ju det. Det gör ju inte jag, du vet. Så. Jag vet inte hur många gånger jag varit nere på gatan, men... Jag tror att... Jag är ute och jagar någonting helt annat här, liksom. Mm. Peter! Bort från mig. Jag gillar inte den här motorcykeln. Den sista gången jag kommer köra den här även. Vilken av dem? Nej, det är en av de här nya motorcyklarna. Det är någon jävla bakom! Nej, nu kör jag av vägen igen. Come back, you little bitch. Jag ska ha min första plats tillbaka. Sorry. Den här svingen är så läskig. Åh, nej. Sluta slipstreama mig! Jag har ingen slipstream! Nej, ja, men då är det på! Oh, det var nära kanten! Nej du! Nej! Du kommer inte... Nej, jag missar! Nej! Kom tillbaka, Tellos! Helvete! Nej! Det går jag inte med på! Ge mig slipstream nu. I need you. Han sitter i kurvan. Då är jag. Kom igen.
Nej, nej, nej. Slipstream, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Nej! Yes! Fan också! Nej! Fan! Hoppas jag svettas ännu mer din jävel. Skoja inte, det bara rinner. Hela bröstet är liksom gyllene. Kolla, sex! Vad var det? Vad hände? Jag dör! Ja, vad fan! Sex, hur fan kom du upp dit? Ja, ja. Jag är så genomsvettig. Ja, jag tror mig, alltså, jag försöker hålla mig på en jävla väg här, du vet. Det är ju för fan det svåraste som finns. På mig, och det bara rinner av mig. Och jag gråter. Åh, herregud, det där var bäst. Ja. Det roligaste var också att du pekade verkligen in i våra kameror. Ja, jag pekade. Jag fick ju åt det.